Vet du var tomten bor? Nu ska vi hälsa på i hans stora verkstad och se hur han och alla de små tomtenissarna jobbar och står i för att bli klara till jul. Du kan själv följa med i din bok. När du hör den signalen, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Det var dagen innan julafton. Och i tomtens verkstad arbetade alla tomtenissarna så mycket de orkade. Några små nissar höll på att putsa och polera den fina släden som stått i vagnsskjulet ett helt år. Och i stallet höll stallnissarna på att rykta och borsta renarna så att de skulle bli riktigt fina inför resan på julaftonskvällen. Alla tomtenissar små, vi ska skynda på. Om alla barnen klapparna ska få lite hej, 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 lite ho, ho, ho. Ja, vi ska skynda på, imorgon är det jul. Inne i sitt ispalats satt tomtefar och sprättade brev och läste önskelistor. Till sin hjälp hade han Quilpin, som var tomtens egen sekreterare. Tomtefar läste varenda önskelista. Och Quilpin såg efter i sin tjocka bok om barnen verkligen varit snälla. Om de ätit sin gröt och tvättat sina öron. Här har vi en önskelista från lilla Molly Persson, Quilpin. Slå upp henne i din bok och se efter om hon har varit snäll i år. Quilpin bläddrade en lång stund i den tjocka boken. Och till slut hittade han Molly Persson. Jo då, Molly har varit snäll, det ser jag här. Ja, då ska hon få sina julklappar. Skrattade tomtefar och lämnade Mollys önskelista till en av nissarna som jobbade i leksaksfabriken. Inne i fabriken arbetade alla för fullt. Snart var det ju julafton och det var massor med leksaker som skulle göras färdiga. Det var många barn som önskat sig gunghästar och de tillverkades på ett löpande band. Huvudet på med elegans och sedan kropp och ben och svans, ropade en liten tomtenisse. Såga till en lagom kropp och ben behövs för en vild galopp, hördes från en av de andra nissarna som arbetade med gunghästarna. Där borrade man hål för svansen, doppade den i lim och där satt den på plats. Till sist tog den lille nissen målarprång på hand om hästarna och såg till att de blev målade på rätt sätt. Ja, prickig och grann, det blir du min sann. Och snart blev den ena gunghästen efter den andra klar att stoppas i den stora tomtesäcken. I ett annat hörn av den stora leksaksfabriken arbetade alla konstnärsnissarna. Och de målade och målade så fort de någonsin kunde. Det skulle målas dockansikten, byggklossar, tåg, bilar och alla slags leksaker man kan tänka sig. En liten nisse målade schackbräden. Bara för att det skulle gå undan i svängarna hade han köpt en stor pyts med färg som var rutig. Måla bräden är ett slit och snärj, men det går fort om man använder rutig färg. Bakom målarverkstan fanns skrädderiet där nissarna sydde vackra dockkläder åt alla de fina dockorna. De mätte, klippte, procklade och sydde för allt vad tygen höll. Mästerskräddare själv kontrollerade att alla mått stämde. Längden ska mätas och vidden och bredden och tyget ska klippas på rätta ledden. Alla dockorna fick ljuvliga små klänningar med spetsar och volanger både fram och bak. Sen var det dags för dockorna att få fina frisyrer. Det var en liten finurlig nisse som hade kommit på hur det skulle gå till.
När dockan kom på det löpande bandet stod han där och visade henne en stor otäck spindel. Oj! Den lilla dockan blev så rädd att håret reste sig rätt upp på hennes huvud. Ingen fara, lilla söta docka. Det är bara så att vi ditt hår ska locka. Och vips kom det permanentspolar ner från taket. Innan dockan han fattade hade hennes stripiga raka hår blivit lockigt och vackert. När alla leksakerna var klara såg tomtefar själv till att de fungerade. Han satte en stämpel på var och en. OK stod det. Och det betydde att leksaken var okej. När han stod där och kontrollerade och studerade kom det en liten docka. Tomtefar tog upp henne. Säg mamma. Nej. Säg mamma. Mamma. Svarade den lilla dockan. Och så fick hon en stämpel i stjärten. Snart skulle hon stoppas i julklappssäcken. Just då hördes ett svagt brummande ljud. Och ett litet flygplan landade hos tomtefar för att bli godkänt. Han skruvade upp det och lät det flyga ett varv i luften. Skrattade tomten. Men det skulle han inte gjort, för blupp. Där flög flygplanet rakt in i hans mun. Tomten tog planet och lät det flyga igen. Och den här gången cirklade det runt, tog fart och flög rakt genom de stora leksakshyllorna så att alla leksakerna for i golvet. Alla leksakerna låg huller om buller på golvet. Då plötsligt fick allesammans liv och marscherade i fin parad för tomtefar och alla nissarna. Först kom paradorkestern och de spelade så vackert och gick i takt. Sen kom de stolta tennsoldaterna och därefter kom alla de andra leksakerna. Pajaser, elefanter, pingviner, dockor, bilar, tåg. Ja, allt man kan drömma om. Det var en härlig syn. Tomtefar skrattade nöjt. När alla leksakerna visat upp sig för honom marscherade de in i den stora julklappssäcken. Och smånissarna kunde bära ut den och sätta den i släden. Släden står färdig och alldeles snart far tomten iväg med en väldig fart. Ja, det hade blivit dags att ge sig av. Och runt släden stod alla nissarna och jublade över att de blivit färdiga i tid. Alla tomtenissar små, vi ska skynda på. Om alla barnen, lamparna ska gå. Lite hej, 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 lite ho, ho, ho. Ja, vi ska skynda på och vi vill önska er en riktigt god jul. De vinkade och hurrade när tomtefar och renarna for iväg över den stjärnklara vinterhimlen. Önskelistor från alla små snälla barn. Från hela världen det kommer till tomtefar. Snart ska du få ett fint paket. Ingen vet vad det är. Det är en riktig hemlighet. Det ska du få se. Och vi jobbar allt vad vi orkar.
tvärstopp hela dagen. Ja, vi bara jobbar, jobbar. Hela den stora tomtesäcken, den ska vara full vid kvällen. Tomtefar läser alla önskelistor och kontrollerar om du just det, varit riktigt snäll. Ja, jag tittar i min stora bok om du har varit riktigt snäll. Det är dag för en dag och här kommer en kamerad. Alla små leksaker, se de marscherar i rad. Allt vad vi orkar, jobb hela dagen. Ja, vi bara jobbar, jobbar. Hela den stora tomtesäcken, den ska vara full till kvällen. En liten docka säger mamma om man vill. Lille på tåget, det doffar fram, på står aldrig still. Jag tittar på mitt tuff, tuff tåg, det står nästan aldrig still. Det är dag för en dag och här kommer en kamerad. Alla små leksaker ser och marscherar idag. Alla som missar jobbar, jobbar. Allting måste vara klart i tid. Ja, vi ska skynda på och vi vill önska er en riktigt god jul. Om du vänder på kassetten kan du höra hela berättelsen en gång till och du behöver inte spola tillbaka bandet.